nåd vare med er och frid ifrån Gud, vår far och vår Herre Jesus Kristus. Vi ska predika över två versar i första Peterbrevets andra kapitel, den fjärde och den femte versen, och vi läser i Jesu namn. Och jag läser ur 1917. Och kom till honom, den levande stenen, som väl av människor är förkastad, men inför Gud är utvald och dyrbar. Och låt er själva som levande stenar uppbyggas till ett andligt hus, så att ni blir ett heligt prästerskap som ska frambära andliga offer, vilka genom Jesus Kristus är välbehagliga för Gud. Amen. När Gud bygger sin kyrka, då säger han två ord till oss. Han säger kom, och han säger gå och sätt mina resurser i rörelse. Det första ordet han alltså säger är kom, och det är därför jag tar 1917, därför att i 1981 så är det i indikativ form och inte imperativ form. Kom till honom, den levande stenen. Guds allra käraste sysselsättning utan jämförelse, det är att bygga sin kyrka och sin församling, att bygga en ny mänsklighet, en räddad mänsklighet. Och det första han då säger till oss är kom till honom som är grundstenen för den nya världen, den nya mänskligheten, min nya kyrka, mitt nya tempel. Och i grundstenen, som också kan översättas med hörnsten, slutsten. Bilden är lite svårtillgänglig därför att det kan dels vara en hörnsten utifrån vilken man riktade hela grunden när man byggde. Det kan också vara slutsten som man sparade till sist och som passade in högst uppe i ett valv och fullbordade en byggnad. Men vilken facett av bilden man än tar, så är det som håller hela huset uppe, och det är Jesus Kristus. Han som är prövad och utvald, han som är dyrbar och ärad, han som är bärare av ära och härlighet. Och därför vill jag fråga dig omedelbart: har du kommit till just Jesus Kristus och blivit en levande sten? Det är bra att komma till kyrkan, men det är ännu bättre och ännu oerhört mycket viktigare att komma till kyrkan så att du får en personlig gemenskap och förbindelse med Jesus Kristus, så att du blir en levande sten, en tegelsten i Guds kyrkbygge. Vi måste födas på nytt in i den positionen. Det är därför vi döps. Det är därför jag poängterar att det är så viktigt att du får den här levande inre, framfödd, glada gemenskapen med Jesus Kristus. Så det liksom tänder till i dig när du tänker på din frälsare, när du hör om honom, så att du kan säga han är min frälsare. Och att du kommer och låter dig fyllas av hans liv, hans
förlåtelse, hans rättfärdighet, hans kraft. Den här uppmaningen kom, den förutsätter att man språkligt sett kommer många gånger. Man kommer kontinuerligt. Och jag satt och mediterade över det här i början på gudstjänsten. Tänk så fantastiskt. Gud säger kom till den som är trött och utarbetad. Han säger kom till den som är djupt sorgsen och ledsen och förtvivlad. Han säger kom till den som är mycket upprorisk och bitter och vars inre är ett enda kaos av motsägelsefulla tankar. Han säger kom till den vars samvete attackerar och anklagar. Han säger kom till den som är väldigt modlös och har tappat livsgnistan. I vilken position vi än är, så får vi komma som vi är. Och det står ingen där nere vid dörren och säger: bara den glade får komma, bara den framgångsrike får komma, bara den som liksom bubblar av liv får komma. Vi får komma med den situation vi befinner oss i fullständigt. Och vi får komma till honom som är full av nåd och sanning. Och vi får komma till honom som renar och förlåter, som upprättar och gör nytt mod. Till honom som fyller oss på nytt med sin helige ande. Till honom som på nytt sätter in oss i sin församling och justerar och finputsar oss, så att vi mer och mer kommer in på den plats där du hör hemma. Ni vet, när man ser på en kyrka så finns det ju väldiga grundstenar. Om vi tittar på en medeltidskyrka längst ner, somliga syns ju inte, de är under jorden. Andra stenar ingår i pelaren som man kan stå och titta på och bära upp valvet. Andra åter är rikt ornamenterade stenar, vackert utsmyckade stenar, och man står och tittar på dem och beundrar. Så är det Kristi tempel också. Där finns det stödjepelare, som det heter. Där finns det obemärkta stenar som ingen lägger märke till. Men om de stenarna tas bort så ramlar byggnaden ihop. Och där finns det de som man står och tittar på. Oh, tänk att bli som Teresa, som moder Teresa i Calcutta. Och tänk att bli som den. Vi liksom har några uppvisningsstenar som vi mycket fröjdar oss över. Men alla stenarna behövs i denna byggnad. Och det fantastiska är att här försvinner den här koncentrationen på mig själv. Det viktiga är inte nu lilla jag, hur min sten gör sig, hur jag nu ska göra den så bra som möjligt, utan det viktiga är hur nu min lilla sten passar in så byggnaden blir så skön som helhet som möjligt, så funktionsduglig som möjligt, så riktig som möjligt, så full av Guds härlighet som möjligt. Och då ska vi ställa oss frågan: låter jag mig sättas in i Guds kyrka på den plats Gud har tänkt, så att jag gör den uppgift som Gud har tänkt om just mig, och så att jag gör den med glädje och med medvetenhet om att där hör jag hemma, det är min uppgift. En alldeles fantastisk sanning om denna Guds byggnad, detta Guds tempel, denna Guds kyrka,
läser vi om i en parallelltext i Efesierbrevet 2. Och jag blev så häpen så det har tagit mig rätt lång tid att verkligen tänka på vad som står här. I Efesierbrevet 2:22, som är en parallelltext till den vi läste, så står det: i honom, i Jesus Kristus, blir också ni med det andra uppbyggda till en Guds boning i anden. Alltså, den kristna församlingen, vi som nu är här, för vi är en del av Guds kyrkbygge. Gud har sin bostad här hos oss. Gud bor här. Alltså, Gud som bor i ett ljus dit ingen kan komma, honom som ingen har sett och kan se, han bor samtidigt i oss här. Inte i första hand individuellt, utan i det kollektiv som vi nu utgör här som Kristi församling på Lötenområdet. Det står så faktiskt i Nya testamentet. Ni vet, när man har fina gäster hemma, då liksom förmanar man ju barnen: var nu tysta och snälla, sköt er bra, skäm nu inte ut er, för vi har en fin gäst i vardagsrummet. Och nu kan ju barnen vara lite olika uppskattande gentemot de fina gästerna. Men låt oss säga att vi har farmor som bor hos oss över jul. Och så säger vi då: farmor tycker så mycket om er och ni tycker så mycket om farmor. Tänk nu på att hon är hos oss. Var lite extra tysta. Spela inte musiken så högt och så vidare. Och barnen av kärlek till farmor följer förmaningarna och uppför sig i anslutning till det man har sagt. Men tänk på detta fantastiska faktum att Gud, han som så har älskat oss att han har utgivit sin enda son, på det att var och en som tror på honom inte ska förgås utan ha evigt liv, han bor hos oss i anden. Jag tillhör ju inte de som bugar när jag kommer in i en kyrka. Men jag börjar fundera på om inte man ändå skulle göra det, inte för att det är en kyrkolokal och inte ens för att den är invigd, men därför att i en kyrkolokal, där samlas Guds kyrka, Guds församling, och Gud bor hos oss. Och är Gud nu här, då finns det ju sannoliken anledning att buga. För när tillvarons skapare och min frälsare bor här, då är det något alldeles fantastiskt. Gud är här till städes. Det är en helt otrolig tanke. Det är en ännu otroligare sanning. Och när Gud är här och han säger kom, och han inbjuder oss att ta del i hans oerhört stora resurser av nåd, av upprättelse, av evigt liv. Vilka lyckliga människor är inte vi då? Det andra Gud säger är: gå och sätt Guds resurser i rörelse. Vi byggs upp så att vi blir ett heligt prästerskap som frambär offer. Och jag tänker bara koncentrera mig på den här termen, att frambära offer. Vilka offer ska du och jag som präster frambära i detta tempel? Bilden är ju hämtad från Gamla testamentet, som ni förstår. Och svaret är: vi ska bära fram oss själva med kropp och själ och ande, med förnuft och med plånbok,
med händer och med praktisk förmåga, med fötter och med ögon som ser. Det finns ingen dimension hos oss som icke ska ges som ett offer åt Gud. Här ingår allt administrativt, så kallat tråkigt arbete. Det är att vara präst i Guds helgedom och offra och lägga det som ett tack inför Gud. Här ingår all omsorg, all konkret omsorg. När vi ser hur någon har det svårt, när vi ser hur någon lider, när vi ser hur någon är ensam, att vi ger av vår tid, vi ger av vår kärlek, vi ger av vår omtanke. Vi sitter och lyssnar, vi bär varandras bördor. Det är att frambära ett andligt offer, driven, buren av det syre som den helige ande är i den här byggnaden som vi vistas i. I offret ingår en form av lidande alltid. Det ingår en form av att jag inte gör någonting som i och för sig kan vara bra och roligt för att göra någonting som är mycket viktigare. Det innebär att jag avstår ifrån att köpa en massa saker som i och för sig är bra och viktiga för att använda mina pengar på att bygga upp någonting mycket beständigare och mycket evigare. Det som är huvudproblemet för de flesta idag är meningslöshet. Man har inget mål utanför sig själv. Och det är här som det är alldeles otroligt att få vara byggnadsarbetare i Guds församling. För då har jag ett mål utanför mig själv. Och det är en nåd att få ha någonting att leva för. Jag måste säga att jag tänker allt oftare på min egen förestående bortgång av många, många skäl. Och jag tänker på hur människor ska uppsummera mitt liv. Och då kommer den här frågan in över mig. Vad lever jag för egentligen? Lever jag för mig själv ytterst? Eller lever jag för honom som har dött och uppstått? Och ställer jag mina resurser till hans förfogande? Eller ställer jag dem bara till mitt eget själviska jaguppbyggnadsförfogande? Vad är det som blir kvar av det här livet när det en gång står en gravsten över Agne Norlander? Vad blev det av mitt liv? Vad blev det av det? Det är det perspektivet som det är så otroligt fantastiskt att få ställas in i ett sammanhang då jag får se hela mitt liv, vad allt det innehåller, som ett andligt offer som får bäras fram inför Gud och som tas emot av Jesus Kristus. Jag tycker det är så fantastiskt att läsa sista versen i Paulus uppståndelse kapitel i första Korinthierbrevet 15:58. Stå därför fasta och orubbliga, mina kära bröder, och ge ut er helt i arbetet för Herren. Ni vet ju att han inte låter er möda vara förspild. Och 1917, ni vet ju att ert arbete inte är fåfängt i
Herren. Alltså det finns ett liv, det finns en livsstil som inte är fåfäng. Och det är den livsstil som innebär att jag låter mig sättas i rörelse med mina resurser som byggnadsarbetare i Kristi församling. Det finns en gammal legend som berättar om att den himlafarne frälsaren står omgiven av sina änglar. Och de frågar honom: hur ska det nu gå med ditt rike på jorden? Vilken plan har du? Och Jesus pekar på sina lärjungar som just då är på hemväg från himmelsfärdsberget och säger: jag har mina lärjungar. Men änglarna är lite tvivlande och fortsätter att fråga: men om de sviker, vad har du då för en plan? Och Jesus svarade: jag har ingen annan plan. Och därför är det det fantastiska som fyller en med en rysning nästan av frågetecken. Gud har ingen annan plan för oss uppenbarad när det gäller att bygga sin kyrka än dig och mig. Det är du som är Guds resurs. Och han har ingen annan resurs. När Gud bygger den nya Lötenkyrkan här, så har han ingen annan resurs hittills uppenbarad än dig och din plånbok och dina tillgångar. Sätt dem då i rörelse. Amen. Låt oss be. Tack, himmelske far, att vi får komma exakt som vi är. Det är en obegriplig nåd och godhet från din sida att vi får komma för tusende gången. Och du stryker ut tårarna från våra ögon. Du ikläder oss på nytt en fullkomlig rättfärdighet. Du ger oss på nytt ditt eviga liv. Och tack för att du har gett oss den obegripliga nåden att få leva som dina byggnadsarbetare på den plats du har anvisat oss, med de resurser du just har gett var och en av oss. Herre, låt oss nu på det sätt du vill just nu sätta dina resurser i rörelse. Amen.